Västerås som smäller på. Här vinner man bollen. Här är det fritt fram. Den bollen är faktiskt bra för Edith Ljung som är fri. Och Edith Ljung gör inte mål. Returen. Full åker ju rätt in i Västerås-spelaren där. Får ingenting med sig. Här kan det ställas om. Fin passning framåt mot Edith Ljung som får chans till revansch. Edith Ljung! Och då är det 1-0 för Västerås. Då är det 1-0 för Västerås efter... Finns till vänster, Selbäck, vilket driv hon har. Charlotte Selbäck, ska hon gå hela vägen? Hon gör ju det, det är ett drömmål ifrån norskan. Och lagkaptenen Charlotte Selbäck visar vägen. Hon hämtar ju bollen ner i eget straffområde. Åker slag. Ja, ingen offside. Här kommer 3-0 va? Nej, Arnberg där. Här kommer Lipanova. Lipanova får hon med sig den. Hon får det och reducerar. Diana Lipanova kommer hela vägen fram till. Spelar man in den där. Och den blir faktiskt ett mål där borta. På bortre stolpen. Den går igenom hela straffområdet. Målen, vad fint hon gör det. Edith Ljung för sitt tredje mål i matchen. Men då räddar hon igen Ellen Arnberg. Och hörna här då för Västerås. Grönås fick chansen förut, får chansen igen och då är det mål. Tova Grönåset gör mål för Västerås. Och här har vi straff. Rätt upp i nättaket säkert. Och